det som man får lite finalkänsla över det här heatet, får jag väl säga. När han då är igång och... Ja, det gäller Henke som klockar i sina takter. Han kommer inte tillräckligt nära och det understyr någonting alldeles förfärligt mycket för Jesper Lehikoinen, men eller Lehikoinen heter han väl, ja kanske det. Och Ellen Heinstedt, ja du kommer in. Den har mankemang med Jespers bil, den saken är säker. Funkar på vänster fram, ja då är det inte lätt att göra någonting. Här fick det ut då han som lönsar förbi och Robin Kjellström håller det fortfarande en annan tid fram. Anton Lund kan göra sin fantastiska förbi Ellen. Den här sätter värst hårt in i den här hårnålsvängen, värmsvängen längs ut på banan här med tillbaksvägen. Det är fortfarande svart Toyota och det är en klar indikation på att det är Ellen Heinstedt. Det är bara målsvängen kvar här nu då. Ellen Heinstedt kommer att vara först in i A-finalen med sina 21 poäng.